God morgon internet! Eh, vi får se vad det blir för ljudkvalitet på det här. Jag befinner mig alltså utomhus. Jag ville skjuta det här innan, innan solen hann gå ner. Det är alltså eftermiddagen på eh, kvällen kan man säga innan den här morgonen när jag publicerar detta. Jag befinner mig i Dorking. Det är en eh, liten småstad strax söder om London. Eh, 12 000 invånare tror jag, så den är, den är liten på riktigt. Och jag är här och jobbar, men på onsdag så ska jag göra ett, ett litet webbinarium, Jag ska göra en liten, en liten online-grej på onsdag också. Och Den webbkameran som jag hade packat med mig när jag åkte hit, det är vissa sig att jag är glapp i kontakten. Så att, long story short, jag behövde en ny webbkamera och jag måste ha den på onsdag morgon. <clears throat> Så att eh, jag sätter mig på bussen faktiskt i, i tio minuter, en sån här härlig röd engelsk buss för att ta mig in till, till Dorking från hotellet där jag bor. Eh, och Sen så börjar jag promenera, gata upp och gata ner. Jag och, och tänkte, märkligt alltså, finns det inga sådana här vanliga elektronikaffärer här? Så jag tar fram Google Maps och så börjar jag leta och så hittar jag ett par elektronikaffärer och så går jag till dem. Men det visar sig att de säljer i stort sett bara dammsugare och skrivapatroner, Dammsugare och skrivapatroner överallt. Eh, besöker den ena sån här lilla affären efter den andra och, och ingen har webbkameror. Och det är klart jag kan förstå att idag när du köper en laptop så har den ju en webbkamera inbyggd och, och, och det duger för de allra flesta bruk. Men jag måste ha en lös webbkamera. Jag tyckte det kan väl inte vara så jävla svårt. Det finns en hel en hel omgång med sådana här relativt moderna eh, mobiloperatörsbutiker här som säljer mobilskal och så vidare. Men fan ingen webbkamera. Alltså tänkte jag, då söker jag på computers istället och hittar någon computer store som ligger in på någon mystisk bakgata. Men där är ju ingen, ingen datoraffär där inne. Och Så börjar jag titta mig omkring i övrigt på, på retail-utbudet. Liksom. Vad är det man egentligen säljer i de här affärerna? Och herregud vad deppigt det är. Det är gammalt, det är dammet, det är eländet. Det känns som att varenda affär är, liksom, om den inte är nedläggningshotad så är den i stort sett redan stängd. Uh, och på tal om det, väldigt många affärer är stängda också en, en måndag eftermiddag klockan 16. Så till slut så ger jag nästan upp. Nu låter det som det kommer något här som låter väldigt mycket. Det är också typiskt. Uh, Ja, det passerade på andra hållet. Så till slut så ställer jag mig i ett gathörn och så tänker jag, då får jag, väl, då får jag väl kolla vad Amazon har att erbjuda. Och jag ville inte handla detta på Amazon för jag tyckte att liksom, det var mysigt att gå till en liten engelsk småstad och, och köpa en webbkamera. Men jag får gå in på Amazon, jag får rota mig igenom deras ganska förfärliga gränssnitt. Jag hittar min Logitech C920 eller 22 eller vad det nu blev för någonting. Kostar 30 pund, där är jätterabatt på den just nu, så 300 spänn. Och free shipping till mitt hotell och jag kommer att ha den. Jag hade kunnat få den klockan 6 morgon eftermiddag på free shipping men det, det kändes lite så här skakigt. Så att jag betalade lite extra. Betalade lika mycket för shippingen. Nej, 3 pund extra kostade det. 3 pund extra fick jag betala för att få den klockan 1 morgon eftermiddag. Alltså direkt efter lunch imorgon kommer den. Och Då stod jag alltså i den här lilla småstaden på den stora affärsgatan, försökte handla min enkla lilla grej. Där. Det hade varit så lätt att ha den på hyllan, men det var helt omöjligt. Utan jag tvingades gå till Amazon istället. Och Då kan man se det här på lite olika sätt. Det är ju fantastiskt att Amazon har ett sånt otroligt erbjudande som de har. Du kan verkligen handla allting där. Och Du kan få det levererat imorgon. Är du Prime-prenumerant så, så får du det dagen efter utan någon som helst fraktkostnad oavsett vad det kostar. Jag vet att det här kommer att fungera. De kommer att lämna den i receptionen på hotellet. Den kommer att ligga där och vänta på mig imorgon eftermiddag när jag kommer och hämtar den. Och Det är ju helt fantastiskt. och Jag har ju sagt det tidigare, jag säger det, måtte Amazon snart komma till Sverige. För det som ska hända då, det är inte att, att butikerna ska bli utslagna, att citykärnorna ska dö. Utan det som ska hända, det är att de här småhandlarna faktiskt kammar till sig och börjar leverera ordentligt. De kan inte gå på autopilot längre, utan de måste de faktiskt börja leverera. Och Det ser jag fram emot. Det här var En sak idag med mig Joakim Jördenberg, som står på den engelska landsbygden i Dorking och funderar på när Amazon ska komma till Sverige, vad det kommer att betyda för oss. Och eh, som vanligt så ses vi morgon igen.